Välkommen till Nyfiken på Lisa Löfner Pulkkinen här på Smaka på Stockholm. Vi ska samtala lite grann och jag är väldigt nyfiken på vad du håller på med. Dels driver krog, hur och varför gör du det? Jag har alltid velat ha en restaurang. Du liksom har ju inte jobbat som kock från början. Inte från början, men jag brukar säga att jag skrev min första restaurangmeny när jag var 5 år. Och har övat och övat och övat inför detta i hela livet. Till slut så hittade jag ett bra koncept som passar mig, hur jag vill driva krog. Så jag har byggt om en väldigt fin villa ute på Resarö, Vaxholm, till en krog med 24 platser. Och sen i min familj då så har vi alltid ätit fina stora middagar och jag hade ärvt väldigt mycket porslin och glas och bestick och servetter som min väldigt kreativa mormor gjorde faktiskt för hand i olika färger och allting. Snygga möbler, en fin miljö och sen vill jag jobba helt närproducerat var min idé. Så 90-100% på sommaren, sen på vintern kanske går ner lite grann till 80. Aldrig importerat i alla fall. Så krogen ligger hemma alltså? Krogen är hemma i vårt hus. Det är ett godkänt restaurangkök. Jag har alkoholtillstånd, jag har allting. Och det är 24 platser då på ärvda möbler i matsalen med havsutsikt. Så nu lever du din dröm här? Ja, den frågan får jag alltid. Jag brukar säga det att dröm är det ju inte att driva krog. Man jobbar ju dygnet runt och det är tuffa villkor. Jag tjänade betydligt bättre förut på min PR-karriär. Men jag var tvungen att göra det här. Det är någonting som är jag, brukar jag säga. Så dröm är en sak. Ja, det kanske är. Men det är också någonting jag visste att jag ville lägga all min tid på, om man säger. Om man nu går från ett välbetalt jobb som chef någonstans och sen går man och öppnar krog hemma. Man får jobba halvt ihjäl sig. Vad är drivkraften i det? Drivkraften är väl att jag alltid har ägnat all min vakna tid åt att laga mat. Inte bara laga mat, för min mor som sitter här har lärt mig att gå ut i naturen och plocka saker, fermentera, syra, koka sylt, lägga in allting för att bevara saker över säsongen. Och det där är någonting jag alltid har hållit på med. Jag brukar säga, skämtat på, när jag var presschef på MTV på 90-talet hade jag ändå kylskåpet i min singellya full med ättiksgurkor och blåbärssylt. Och det var inte så trendigt då. Men sen började jag upptäcka att det här var någon allmän liten trend att man skulle jobba på det sättet som jag alltid har gjort. I 40-50 år. Och då kände jag bara att nu är det dags, nu är det rätt tid. Och det visade sig, alla tyckte jag var galen förstås. Måste man vara det för att öppna krogen? Ja, okay. Det tror jag. Det underlättar i alla fall. Det underlättar att vara lite galen, ja. Det här med att vara galen är också kanske en av mina andra förmågor, är att jag är rätt bra på storytelling. Och gästerna älskar att komma till mig för att de får veta precis allting om allt som ligger på tallriken. Jag vet exakt var allt kommer ifrån. Det är jag som har gjort smöret. Det är jag som har torkat kryddorna. Jag är självförsörjande på blommor och kryddor. Allting växer rakt utanför. Jag kan peka var köttet kommer ifrån, var osten kommer ifrån. Och nu är ju det här rätt vanligt på finkrogar. Men då när jag startade var det ändå lite sådär, ja, lite nytt. En annan del i det här, varför den heter ju husmor Lisa. Och det är ju husmorsmetoden. Men det handlar också om att använda hela råvaran. Att inte slänga saker utan jobba så som man gjorde förr. När man tog tillvara på alla delar. Så gör jag smör så gör jag något med kärnmjölken. Stängerna på kryddorna, torka och mal. Alltså det är ett sport för mig att varenda liten del på djuret eller urten används. Det är också för att jag känner bönderna jag handlar av. Så att jag vet vilket jobb det ligger i en fågel jag får eller en köttbit jag får. Jag måste liksom respektera det. Jag kan inte slänga det i papperskorgen, det går inte. Lite så. Om någon annan som är till, är liksom,
tillräckligt galen om du säger. Skulle kunna rekommendera att fler skulle kunna öppna krog i sitt hem? Ja, alltså det har hänt lite sedan jag startade för 4 år sedan. Miljö och hälsa sa ju till mig när jag ringde att jag är skvatt galen, kommer aldrig gå. Det lyssnade jag inte på. En stark förmåga jag har skaffat mig under livet är att strunta i när folk säger negativa saker. Och egentligen tro på det jag gör. Och jag jobbade stenhårt. Jag ritade om. För att jag skulle ha alla funktionerna som de ville att jag skulle ha. Och slutresultatet blev ett fullskaligt godkänt restaurangkök i huset. Som är ett av de första faktiskt. Idag har ju utvecklingen gått mot att fler och fler startar pop-ups. Eller hemmakrog. Eller liksom bjuder in folk. Det finns det här Air Dine. Och det gör ju att tydligen så har de slappat av lite på den här otroliga. Alltså det är ju samma regler för Findus som producerar miljontals portioner för någon som gör 10. Och vi blir ju inte sjuka varje dag vi äter hemma liksom. Så att därför så idag så kan man få godkänt på liten cateringverksamhet hemma i ett vanligt kök om det är tillräckligt praktiskt byggt. Man lär sig rutinen och så vidare. Så att ja, idag faktiskt. Jag skulle verkligen uppmuntra fler att göra det. Sen måste man tänka över hur man själv är som person. Jag har en unik förmåga att kunna power slappa av i en timme. Och har en fantastisk miljö med en brygga, skogen utanför, odlingarna. Så att jag... Det är krävande att ha gäster i sitt hus hela tiden. Man måste kunna liksom sortera själv, vara bra på att sortera mellan privatliv och jobb. Ja, men det är det som slår när man ska ha en verksamhet hemma. Jag har ju bara kontoret hemma. Man ska dessutom ha 20 gäster som är där. Så behöver man ju ha en rätt bra uppdelning eller förmåga att kunna dela upp mellan... Ja, men det är lite privacy-krävande. Och det jag har gjort, eftersom jag då är också ekonom och vill liksom... Jag kalkylerar allting jag gör. Så har jag landat i... Eftersom jag alltid har varit intresserad av gourmetmat och lite mer avancerad. Jag kallar det fine home dining. För jag vill att det ska vara en exklusiv gourmetupplevelse. Det gör också... Eftersom jag jobbar så hårt med råvarorna så vill jag kunna ta betalt. Det gör också att jag säger nej när 4 personer ringer en måndag och vill ha lunch. Då är det nej. Och det kan vara svårt för folk att förstå, för att krogar är i deras definition alltid öppen. Men min krog är bara öppen när jag vet att det lönar sig att för mig, och jag får jobba på det sättet som jag vill. Och där har jag blivit hårdare och hårdare, för i början tror jag att jag var lite mer så här gränslös. Och nu har jag verkligen, alltså man har ju folk in på sig hela tiden. Så att vad jag hör du säga, så galen tycker jag egentligen, det är egentligen omskriven för stark drivkraft. Och har man en stark drivkraft, man är övertygad om att det här måste jag göra. Och sen att kunna skilja mellan privat och yrkesliv. Då skulle vi kunna rekommendera det här för absolut. Fler. Och kanske, jag menar, alla är olika. Nu har jag barn och familj. Och skicklighet också förstås. Ja, absolut. Kunna laga mat och kunna följa regler. För det är ju mycket regler då. Och man vill ju inte att en person, ett svagt immunförsvar, ska liksom råka ut för att bli sjuk. Det är farligt. Man måste ha respekt för att de här reglerna finns där för en orsak. Så man måste vara bra på att hålla rutiner och regler. Det är viktigt. Men... Och all matlagning kräver mycket arbete. Och ju mer avancerad matlagning är, ju mer avancerad upplevelsen är, desto mer måste du arbeta. Så är det. Det kommer man inte ifrån. Men man kan ju tänka sig många som är lite yngre i livet eller lite äldre som inte är i familjesituation som jag är. Kanske mer ser det som en social... Alltså att man bjuder in folk som... lära känna varandra och för ett samtal som vi gör nu. Ja, över en måltid. Ja, och det är superspännande. Det är ingenting som jag jobbar med, men det är också en trend och någonting jag tror kommer väldigt mycket. Min grej har mer blivit en krog fast den är hemma. Ja, man pratar ju mer om att det här utätandet kommer luckras upp. Det kommer mellan, man pratar om det tredje rummet. Alltså att det där människor möts. Kanske hemkök minskar. Ja. Alltså man kanske bygger lägenhet utan kök. För att man äter gemensamt istället. Och då börjar man ju närma sig någonting med hem,
restaurang eller... Och igen, just det. Nu tror jag för att reglerna är skillnaden, men och i Sverige är vi noga med reglerna. Jag tror att för oss svenskar så passar det här nog utmärkt egentligen, för som du sa tidigare, eller vem var det? Det var någon annan som nämnde att i Sverige har vi egentligen ätit mycket mer hemma än på krogen. Vi har inte den här krogtraditionen. Nu växer det ju fram krogar överallt, men vi har ju den här lite så här hemma. Vi bjuder dem vi känner. Vi är lite så där kuckelurar hemma. Så att egentligen så passar ju hemmakrogar verkligen Sverige fantastiskt bra. Vi fikar ju mycket tillsammans. Vi fikar. Kaff. Men jag tycker också så här, en liten vinkel på vårt projekt Takeover Sverige-turné med kockar som är kvinnor är också att det här är ett utmärkt sätt att starta krog för fler tjejer, för att man får bestämma mycket mer själv vad man håller på med, och då blir man inte utsatt för gamla traditioner som man kanske blir i ett restaurangkök. Jag kan ju jobba precis som jag vill och skapa helt egna rätter, och jag behöver inte söka så mycket kapital, därför att bygger man krog måste man söka kapital, och då är det bra att vara med i etablissemanget. Och många tjejkockar kanske hamnar lite utanför etablissemanget ibland, och då är det här ett toppensätt att bara sätta igång. Så faktiskt både Linn och jag som har startat det här tillsammans har ju haft, hon har ju haft en pop-up hemma, eller en hemma, inte hemma krog, utan hon hade mer liksom sittningar, men drivit en av de första hade hon faktiskt långt före mig. Så att jag tycker det här är toppen utveckling faktiskt, och spännande. Jag tror det kommer förändra krogbranschen lite grann. Vad kommer Takeover ta över härnäst då? Nästa gång är Bloom in the Park i Malmö 29 augusti, superspännande, hos Titti Kvarnström, vår kvinna med en Michelinstjärna. Sen vi har varit på Ekstedt då 8 maj. Sen kommer vi 11 september så kommer vi poppa upp på Koka Göteborg. Och det är ju 6 kockar varje gång, alla är kvinnor. Man skapar sin egen rätt, och sen är Linn Söderström kökschef. Och sen kommer vi vara 3 oktober på Pontus Atelier 23 uppe i DN-skrapan. Och vi har också 3 ytterligare på gång som vi kommer presentera snart. Spännande, det har fått riktig fart på det där. Ja, verkligen, det var superspännande tydligen. Härligt Lisa, då räknar jag, vi får träffas någon på någon av de här takeoverna. Ja, verkligen. Sitt kommer du då eller? Ja, det är klart, jag kommer. Det går ju inte att missa. Välkommen. Tack snälla för samtalet. Ja, tack.